Idag ska vi utse den i Sverige som är bäst på att presentera sin forskning. Metallet jag forskar på är magiskt. 90% av den totala transportvolymen går på fartyg till sjöss. Hur kan informations- och kommunikationsteknologi bidra till detta? Varenda unge ska få en barnhälsovård av allra högsta kvalitet. Bilden av forskaren som hon som inte kan prata ur skägget utan står och mumlar och sådär, den kommer ju verkligen på skam. De var ju enorma artister, de flesta av dem här. Ungefär 300 miljoner ton plast tillverkas varje år. Och all plast som någonsin har tillverkats finns fortfarande kvar på jorden i någon form. Vad härligt att få sjunga på jobbet! Ja, visst! Sen när min generation blir gamla, då kommer skötarna behöva rappa någon Ice Cube-låt eller något sånt som vi känner igen. Givetvis! Vi kommer upp till temperaturer på 2 biljoner grader varmt. Ja, det var fint! Om vi vill förbättra en ljudmiljö som den här så måste vi förstå hur asfaltens stenar hamrar igång vibrationer i däcken och skapar vibrationer i luften. Det är endast när de känner att de själva kan berätta. Så det är med dem öppen kommunikation som föräldrar kan påverka sina barn och eventuellt avstyra från olämpliga beteenden. Tack. Det viktigaste är att man tänker att man ska vara sig själv. Att man inte ska liksom försöka vara extra smart eller vara extra rolig, utan man ska göra det som känns bekvämt. Du har väldigt så här lite dansanta ben. Du rör dig liksom lite runt så här. Elbilarna, de rullar in på våra vägar med stormsteg. Upp med knapparna och rösta från och med nu. Årets vinnare är Sunil Kumar. The whole experience was great. It was not my choice. It was my professor's choice to pull me or drag me into this, but ended very well, more than I expected. Varje år bjuder på överraskningar och roliga liksom, föredrag om saker som man inte hade någon aning om. I år blev jag överraskad över den höga, jämna kvaliteten. Alltså, jag tror faktiskt att det har blivit bättre och bättre för varje år.